Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Vi närmar oss Torkö från sydväst och ser då en förfallen hamnanläggning. Varför finns denna hamnanläggning här? Jo, svaret kommer lite längre mot norr. Där ligger som det ser ut, en sjö, men det är ett övergivet stenbrott. Det här stora stenbrottet startades under andra världskriget och brytningen av stenen fortgick här fram till slutet på 1970-talet. Det är gnejsgranit som man använde för att göra krosssten av. Och vikten på det utbrutna materialet kan beräknas till 3 miljoner ton. Inte så lite sten. Så flyger vi vidare över Torkö och sätter kurs mot nordost. Och så närmar sig i bildens vänstra del några hus och gårdar. Och här uppe låg en gång Sankta Claras kloster. Idag finns inte mycket rester kvar av Sankta Claras kloster. Utan det är mest bara en liten murrest som finns kvar av det kapell som en gång tillhörde klostret. Här är murresten. Klostret hade den historien att en adelsman som hette Ture som Bjälke, han lånade ut pengar och tog gårdar i pant, och det fick man inte för kyrkan. Så kyrkan dömde honom till att göra en pilgrimsvandring till Jerusalem. Han hyrde en människa som gjorde det till honom, och så skulle han bygga ett kapell här. Och det här kapellet kom att användas av munkorden, franciskanermunkarna. Och sen hittade man en alabasterfigur som liknade Sankta Clara, som var en helgon i den munkorden. Och den ö som vi precis passerar, här har det också legat en helig källa som ger vatten hela året runt. Och enligt, kan vi säga, skrönor så ska den här ön haft förbindelse med fastlandet via en tunnel som munkarna byggt. Här ser vi bron över till Torkö från fastlandet, och efter bron så finns här en parkering, och den kan man använda om man vill till exempel vandra runt det här gamla stenbrottet, eller inte så gamla stenbrottet. Det är ganska imponerande, och flyger vi sen vidare mot sydost, så ser vi på andra sidan sundet Slädö, som ingår i naturreservatet Listerby skärgård. Och så slutar vi med återigen en flygning från söder in mot det här stora stenbrottet. Och det är idag mycket populärt för sportdykare. Och här finns faktiskt en hel del liv i detta. Det finns rätt mycket kransalger, och i kransalgerna lever snäckor till exempel och kräftdjur, och de utgör föda åt till exempel viggflockar som kan vara ganska stora på vintern här, om inte stenbrottet fryser till is helt och hållet. Och så ser vi återigen ut över Torkö mot norr.